Videon. En varm applåd för en av Sveriges rikaste män, Per Gessle. Välkommen hit. Tack så. Det är väldigt trevligt att ha det här. Jag är ett stort fan. Ja, vad roligt att höra. Ja, jag vet. Det är första gången, Per, som du sitter själv i en sån här soffa, eller? Eller på väldigt länge i alla fall. Ja, det är det faktiskt. Jag kan aldrig bestämma vilken kavaj jag ska ha, så jag brukar inte stå över de här talkshowerna. Vi var ute i logen förut och provade flera varianter. Men förut var du ju med Marie hela tiden. Det är sant. Och nu är inte hon här för att hålla handen. Nej, det är lite skakigt. Hur känns det? Du är nervös? Nej, inte nervös, men det... Varför är du på solokarriär? Ja, mycket har jag med Marie att göra. Hon skaffade barn igen och ville ta det lugnt ett tag. Passar jag på att göra en egen platta. Och den kommer om en månad och vi ska få se den där videon i slutet av programmet. Kommer vi visa den. Jag har bett dig ta med lite utav... Eller jag ringde till Per och sa så här. Ta med dig några av de viktigaste skivorna som du har sprungit på under hela ditt liv. Och jag har dem här, så du slapp släppa dem. Det är som en container. Ja, hälften ligger ute i logen. Ska jag börja pilla på det här? Ja, jag ska rigga upp här lite grann så länge. Så du kan ju börja ta ut dem i påsen. Vi har ju en sån här skön vinylgrammofon här. Som jag tänkte vi skulle spela. Har du också en sån alltså? Har du en? Ja. Jag har en Scandic. Du har en Philips. Ja, just det. Men den funkar bra allihopa. Problemet kommer ju bli här att det är 15 grams nåltryck på Ja, jag tänkte faktiskt på det. Så att det du kommer svarva om dina skivor. Ja. Men det drabbar ju ingen fattig. Ska vi kolla lite grann då vad du har? Nej, men jag har valt plattor som borde finnas i varje mans skivsamling. Var det svårt att välja? Ja, det var svårt att få ner det till att det skulle bli transportbart på flyget. Ja, just det. Men det finns ju hur mycket som helst. Då, men det här är låt oss börja. Vad är det där första? Nej, den här valde jag mest för att det är så mycket snack om det här svenska popundret då ute i världen. Vi visar den där. Varsågod. Och det är ju jätteskoj, men det gjorde faktiskt fruktansvärt bra popmusik redan på 60-talet. Som till exempel Tages och den här låten. Jag vill ringa upp min solott. Du måste spela den. Du måste spela. Ja, det här låter lite, det är rätt souligt, va? Alltså, han har en skön röst. Jag har skrivit nummer 18 och min 18. Vi säger 2 där. Eller det är 1 kanske. Ja. 18. Nu börjar vi repa. Här står det till och med min gamla telefon. Alltså? Oj. Låter kanon. Vem är det som sjunger? Detta är väl Tommy Blom som sjunger. Okay. Det sjunger Göran Lagerberg i refrängen. Tror jag. När köpte du den här? Jag väntar refräng snart. Ja, jag väntar på den. 66, 67. Du har skrivit nummer 18 här. Vad innebär det? Ja, det innebär att den låg som nummer 18 i mitt sån här singelbok jag hade i plastficka. Så. Jaha. Ordning och reda. Nu kommer refrängen. Ja. Kommer bältet. Det är soligt. Ja, det är så. Tack för det, Fett. Tages. John Holm, eller? Kan vi ta. Det är trevligt. Den har till och med lagt det som fin. På din första solplatta, då gjorde du en cover på just en John Holm-låt. Håller du upp den lite? Så att den öde stranden. Den spelade vi faktiskt med Gyllene också nu i somras. Jaha. Vem är John Holm? John Holm är fortfarande en av de bästa svenska sångare och låtskrivarna som har funnits. Den här är inspelad 72 då, så det är några år på nacken. Hans debutplatta. Han bor i Amerika nu. Och installerar stereoanläggningar och filmskärmar. Just. Han har gjort många skivor, John Holm. Ja, 3 eller 4 någonstans där. Ska du lyssna lite till? Han sjunger lite som du. Alltså i Gyllene.
Ja, eller jag sjöng lite som han. Ja. Faktum är att det var ju... När jag började sjunga i Gyllene så det blev ju mest beroende på att ingen annan ville sjunga. Ja. Och då fick jag faktiskt ganska mycket självförtroende genom Jan Holm, för att jag tyckte också att det lät ganska snarlikt så att man vågade liksom sjunga. Det var väldigt mycket handla om att våga. Så Jan Holm är ju kanon. Bra. Det är roligt att du har med dig svenska skivor. Lade du märke till att de här plattan låter inte alls lika bra på den här som 60-talsplattorna? Nej, det är riktigt. Och samtidigt så låter de ännu bättre på CD. För då knastrar det inte. Det är digitalt allting. Knastrar är rätt fräckt faktiskt. Beatles förstås. Ja, jag tänkte alltså... Min favoritlåt med Beatles är ju faktiskt den här då, som ligger sista. Jaha, vad heter den? Den heter Dizzy Miss Lizzy. Ja, den var baksida på Yesterday-singeln som är världshistoriens mest överskattade låt då, tycker jag. Men Dizzy Miss Lizzy, baksidan är kanon. Lite snabbare än Yesterday. Lite snabbare än Yesterday. Det är fantastiskt bra. Ja. Det låter som det är gjort för en sån här. Ja, visst. Här kan vi visa, Per har en sån här dynamo-textning här på baksidan. Där det står just Per Gessle. Så man vet vems skivan är. Ja, exakt. Ja. Ja, men det var viktigt då när man hade klassfester och sånt. Ja, visst. Jaha, fick jag med mig den här? Det var ju Per Gessles, kunde någon säga då. Ja, exakt. Det hände säkert. Hur ofta det där gitarriffet där, det kunde jag spela på gitarr väldigt tidigt då. Det är ungefär den nivån det är på fortfarande. Ja. Visa den här med garagegänget som man inspirerar alla att bli rockare som sista. Ja, det här är alltså också en ohyggligt bra skiva. Ursäkta. Teenage Head med Flaming Groovies. Och jag har tänkt att vi kan spela om du vill, men... Nej. Om man är 12 som jag var då, eller 13 när den här plattan kom ut, så är det ju självklart att man vill bli popstjärna eller rockstjärna när man ser det här omslaget. Att man inte vill bli arkitekt eller läkare eller någonting annat. Utan det här är ju fullständigt vrålrätt. Det här är inte jurister? Nej. Nej, alltså kolla på det här. Det är ju så bra alltså. Lite inspiration. Som en sista. Ja. Vi hinner inte med fler, för jag har en massa andra frågor till dig. Jag har den här till exempel. Visa, ja, men den här är lite gullig. Du måste visa. Du har skrivit här för hand. Ja, jag har skrivit Sunny Girl. Jag gillar den här låten och lite då. Här har jag skrivit av Svenne och Lennart och Benny. Och Benny, det är ABBA Benny. Ja. Det här är alltså också en oerhört underskattad liveplatta från live ifrån Trollhättan och Västerås. Med Hepstas. Men det där är typiskt dig lite grann, va? Att på något sätt bokföra alla skivor och numrera dem och... Ja, innan gjorde jag det, men inte nu längre. Nej, men nu har du så många förmodligen. Ja. Har du räknat hur många skivor då? När det gäller vinylplattor så har jag sålt av. Det har jag inte spelat, det har jag inte lyssnat på, så jag har kanske 1000 kvar. Jag presenterade dig som en av Sveriges rikaste män. Nej, jag hörde det. Ja. Hur kändes det? Nej, det var ganska väntat. Det var det? Ja. Mm. Du var hemma hos mig och fikade häromdagen och då berättade du om hur du bodde. Kan du göra det för våra tittare också? Du har alltså 2 våningar på i samma lägenhet, eller samma hus på Strandvägen. Ja, man kan säga att jag bor på en våning och så har jag en annan våning där jag har min studio, mitt kontor. Okej, och det är en vindsvåning och sen har du ett plan till under? Ja, det är 2 olika lägenheter. Mm. Och vad kan det vara värt? Ja, det vet jag. Ingen mäklare. Inget bud. När flög du helikopter senast? Det måste ha varit i somras med Gyllene Tider. Nej, du flög ju, berättade du när du skulle till någon rally, Formel 1. Ja, just det. Vad var bra. Det? Ja. Ja, just det. Det var på Monza i höstas, ja. På Formel 1-lopp. Och varför tog du helikopter dit? Ja, därför det går fortast. Ja, varför inte? Ja. Det är ju ett speciellt liv du lever. Alltså jag kan fundera då ibland om du kan sukta efter någonting. Eller om du kan ju gå och köpa allting. För om man tänker tillbaka när jag var student själv och pluggade och inte hade några pengar. Då kunde det vara en fest att få åka taxi. En gång. Jag tar taxi hem idag. Men jag menar, för dig måste det ju vara så att du kan ju
om jag suktar efter ett par solglasögon ett år, då kan du gå ner och köpa allihopa med en gång. Vad ska jag ha dem till? Ja, det är sant. Men finns det fortfarande grejer att sukta efter som är på nästa nivå så att säga? Eller måste du hitta andra grejer att längta efter? Ja, vi ska ju få familj, jag ska få barn. Ja, det här tänkte jag säga. Det har ni läst. Älskade hustru. Det är jätteroligt. Och det fantastiska... Det visste du inte, va? Ja, jo, men det stod ju i tidningen här veckan. Men det roliga är ju att Per och jag båda ska bli pappor i september. Det är lite roligt. Att Samma mamma. Nej, det är det inte. Men vi tänkte att vi skulle vara bredvid varandra lite grann. Ja, det är lite skoj. Ja. Hur fick du reda på att du skulle bli pappa? Jag läste det i Aftonbladet. Nej. Förlåt, vad sa du? Nej, jag läste det i Aftonbladet. Ja. Nej, jag fick reda på det i nyår någonstans. Men var du med och tittade på Stickan? Nej, faktiskt inte. Hon ringde och sa... Nej, hon väckte mig. Jaha, okej. Är det sant? Vad häftigt. För jag var med och tittade på Stickan, men jag fick titta lite före. Hon blundade. Så, ja. Det var lite roligt. Har du varit på mödravårdscentralen? Nej, har jag faktiskt inte. Har du inte? Det är en 4 månaders kontroll snart. Ja. Men hur var det? Har du varit där? Nej, vi har inte hunnit titta. Nej. Men det är dags. Men jag har varit där en gång har jag varit där. Och då tittade en gammal dam tittade oss i ögonen och sa: det här med narkotika under graviditeten, hur ställer ni er till det? Ja. Har du märkt en sak? Att om man berättar att folk reagerar olika om man berättar att man ska ha barn. Och framförallt tjejer blir gladare än killar när man berättar. Har du märkt den skillnaden? Nej, jag vet inte. Det känns lite som att det är väldigt tjejigt överhuvudtaget. Men om man talar om under graviditeten så är det så påtagligt för en tjej. Det som händer, som kille står man ju väldigt mycket utanför. För vi har inte ens hört eller känt någonting än. Nej, det där är ju liksom, man är lite så här tredje benet. Så här på något sätt. Men det är när den här radarbilden, ultraljudet kommer, som vi blir lite mer aktiva. Det måste du vara med på. Då är det spännande. Ja, det har vi faktiskt varit själv på. Ja. Du, jag tänkte ge Per en present. Det här är en jättebra bok. Den heter Du ska bli pappa. Och det är den enda boken faktiskt skriven på svenska som handlar om det här. Ja. Jag tänkte jag skulle signera den till dig. Jag har inte skrivit den själv. Till pappa Per från pappa Jag blir glad alltså. Lok. Jag hade nog inte hittat Den är jättebra, verkligen. Läs den. Varsågod. Tack. Den får du. Kommer du vara med vid förlossningen, tror du? Ja, det tror jag nog att jag ska. Det låter ju som att man måste nästan vara med. Kommer in med helikopter. Ja, det är något. Du, Arja-leken sist då, innan du sticker. Ja, det där. Titta varandra i ansiktet. Sämst andedräkt vinner. Ja, den som börjar skratta förlorar. Är du beredd? Är du med? Per Gessle, Arja-leken börjar nu. Ja, det är bra. Per Gessle, kom hit. Missa inte videon sen. Tack snälla. Premiär av Per Gessles nya video. Do you wanna be my baby? Här kommer den. Och där är graalen. Det var ju konstigt. Det var märkligt. Lite konstigt att den är borta.